Välkommen in i Unibet TV-studion. Jag har besökt FCKs Michael Antonsen. Och vi ska bland annat tala lite om, om den kamp vi spelade i, i sista veckan mot Atlético Madrid. Nu har vi fått en på lite avstånd. Mm. Hur har du det nu med, med resultatet 1-4 i, hemma i parken? Nej, det är svårt. Alltså, vi gick ju in till den kampen med, med en tanke om ett gott resultat, så vi städade det hade en god chans till den andra kampen som vi ska ner och spela nu. Men, Ja, det blev lite stort, måske, för att man riktigt ska kunna tro på att det ska ske någonting där nere. Vi fick en god start i kampen, men dessvärre så kunde vi inte dem borta från att sina mål. Vad var det i vagnarna ren försvarsmässigt som du har särskilt mycket förståelse på, som inte helt fungerade. Det ska kanske också fungera 110 mot Atlético Madrid? Ja, det är det nödvändiga. Och man vet också att om du gör minsta lilla fel så är de så pass goda. Så de tar utnyttjande av det och skårar på nästan varje chans de får. Så. De, alltså, de skapar ju rimligt många chanser, men inte sådana här hundraprocentiga chanser. Men vi vet också att vi så gott vi får de chanserna så är det mål. Och dessvärre så gör vi de här små tingen fel. Och då straffar de oss. Hur är det att sitta på tränarbänken och se de små felen? Det är riktigt svårt. För man vet också att det kan ske alltså, när man är försvarsspelare. For men... det är bara att man När man själv spelade så var det att man arbetade alltid till att få bort de här små felen. Och man visste att viss... Man gjorde någonting lilla fel så var det en annan hållkamrat där som kunde rädda upp just den situationen. Och lige precis nu så har vi väl inte det, dessvärre. Utan, eh, vi arbetar hårt, varje dag, för att göra det bättre. Och så en returkamp i, i Madrid, där det är en, inte finns en stor chans för att ni kommer vidare. H vad kan en sån kamp användas till? Självklart så är det alltid showspiller mot äh, ett av de bästa hållen i Europa just nu. Och, vi vet gott att de kanske också kommer gå in med en lite annan följelse till här kampen eftersom de gick all in i första och, och fick det resultatet de ville. Och nu är det upp till oss att göra det bättre där nere. Vi vet gott att det är en svårare kamp när man ser att det är utebana och det är mot mot ett riktigt gott håll. Men så ska vi ta den erfarenheten med oss och försöka bygga på det. Och så ska vi få ett så gott resultat som möjligt. Du har själv spelat många stora kamper, både för FCK och också i din tid ja, i Italien. Vad lär man som spelare när man får lov till att spela mot några av de allra bästa äh, i Europa? Ja, men det är väl mer att man, även om man spelar i en så pass lilla liga som Superligan och, och sen får spela mot äh, storstjärnor som är riktigt alltså, goda för deras egna landshåll också runt om i världen, så, så följer man att det är inte så stor skillnad. Och det såg jag har tänkt nästan hela min karriär också, att även om om det har stått stora namn på andra sidan så har han kun två ben och två armar precis som mig. Så det är bara till att göra det så gott man kan. Och det är naturligtvis lätt att sitta och säga här nu, men är det också lätt när man är ung. Spelar man när man sitter i fjärrkontrollen och leker och och, och med dem? När man spelade Fifa där hemma och så plötsligt så spelar man över för dem? Ja, men det blir speciellt. Blir det och det är ju speciellt med de här riktigt stora namnen som man har fått förmånen att spela mot också. Det blir att man kikar lite extra. Men man har också den här lilla extra respekten som man kanske inte alltid tränger att ha. Men man har det automatiskt. För det är som du säger. Det är... Det är Moskéspelare som du har suttit där på Playstation och spelat med själv. Så, ja, det är en speciell följelse. och Sen är man sig lite mer nervös också, visst man är en ung spelare och ska gå som de första stora kamperna i ens karriär. Och vi har ett rimligt ungt håll nu också, så det, det var ju den första stora för bland annat Robert som spelade för start nu senast. Och, men jag syntes. Han gjorde det riktigt gott och han visar att han att han är den goda spelare som han är och att han äh, kan vara på den nivån som vi vill att han ska vara på. Jag vidare med, med Michael om lite andra småting. Hitta alla klippen här inne vad du brukar se Unibet TV.